Inflationen högre än väntat, utspädning på över 95% för de som inte deltar i Intrum-emissionen och en Sivers-chef säljer allt. Välkomna till Börsfrukost. Det är torsdag den 4 juni i studion. Både Susanne Spektor, chefsekonom på Danske Bank och Carl-Henrik Söderberg, sparekonom på Nordnet. Varmt välkomna. Tack. Mycket roligt att ha er här. Det kommer bli en hel del inflationssnack. Siffrorna de kom ju för en liten stund sedan. Samtidigt vill jag börja i börsläget. Vi fick en liten andhämtning igår på Wall Street som bröt en 9 dagar lång uppgångssvit. Är det skönt med lite paus? Ja, men det kanske är välbehövligt med tanke på hur snabbt det har gått upp, framförallt om vi tittar teknikbolag och just den exponeringen. Men det är klart att Mellanösternkonflikten är ju inte helt löst än. Jag tycker att det finns rätt tydlig korrelation mellan oljepris och långa räntor och till viss del också börsen från tid till annan. Men det är det har varit så extremt starkt nu ett tag, så mycket vinstmomentum som man pratar om i de här heta bolagen, att det kanske har gått lite för snabbt. Så ja, en liten andhämtningspaus tror jag ändå kan vara nödvändig och så att säga vädra ut det där överköpta läget. Ja, men vi har ju haft över 25 nya all-time highs på Wall Street bara i år. Apropå starkt, eller ska vi säga svagt, svenska inflationen var ju starkare än väntat, även om det är under Riksbankens mål. 1,5 mätt som KPIF. Är det överraskande, Susanne? Men det var överraskande, och vi ser en breddning av inflationen snabbare än vad vi har räknat med. Så att, jag ska säga att tillsammans med inköpsindex för tjänstesektorn igår, där vi såg insatsvarupriserna steg till höga nivåer, ganska nära toppnivåerna 2021-2022 och på nivåer vi inte har sett utanför den inflationsepisoden. Och så känns det inflation som överraskar på uppsidan idag. Så allt mer blinkar rött för inflationen. Och det då egentligen oavsett om kriget får ett slut nu och Hormuzsundet skulle öppna om en vecka? Ja, det är svårt att se att det skulle öppna och all trafik skulle kunna gå igenom. Men även med de utbeståndningar som vi redan har haft så kommer vi få se tydliga effekter. Och förstås, ju längre det här drar ut på tiden, desto större risk för ännu mer effekter. Och så ska man komma ihåg att siffrorna är låga, med sänker inflationen rejält i år. Vi har matmomsen, vi har tandvårdsreformen och sen har vi nu bränsleskattesänkningen. Så skulle vi lägga på det så skulle vi ha 1,5 långt klart över målet, kanske någonstans kring 2,7% KPF utan de skatteförändringar vi har. Och då skulle det kännas rätt annorlunda med även de svenska inflationstalen. Vi ska prata om vad det här också innebär för Riksbanken. Men jag tänker att vi tar det efter 9, för vi har fått en del nyheter, bolagsnyheter ska jag säga, nu på morgonen också. Vi har fått ett bud på mjukvarubolaget Formpipe, 30 kronor per aktie. Det här är då 54% över stängningskursen och värderar bolaget till någonstans 879 miljoner kronor. Ett tecken i tiden kanske? Ja, men så är det väl. Som du säger, det är ett mjukvarubolag och som också har gått väldigt svagt på börsen. Och jag vet inte det är väl inte jättemånga privatsparare som äger den här aktien, men jag tror att de som gör det, aktien stod på de här nivåerna för knappt ett år sedan, 9 månader sedan tror jag. Så jag är inte säker på att man blir jättenöjd med det här budet. Men samtidigt skulle kunna bli ett bolag som kan kanske passa bättre i en onoterad miljö. Vi har desto fler aktieägare i Sivers, får man säga. Och där har chefen för Wireless sålt alla sina aktier och då inbringat 99,5 miljoner kronor. Det var 1,39 miljoner aktier som såldes till kursen 71,36. Nej, men det är klart att det är lite ögonfallande när en chef säljer hela sitt innehav, och man ska prata om pilotskolor och allt sånt där. Så det är klart att det är någonting negativt. Samtidigt är det en extremt spekulativ aktie på slutet som drivs som sagt väldigt mycket av vad man tror om framtida intjäningspotential. Vem vet vad det ska bli i framtiden, men det är klart att det kanske inte ser så snyggt ut när en vd säljer allt i en sån här extrem uppgång som drivs så mycket av retail också. Ja, men exakt. Och den här affärsområdeschefen, det man kan säga är ju att han också då är affärsområdeschef för det intäktsmässigt största benet. Det är ju, inte Wireless som är liksom det nya som driver liksom hoppet om bolagen framåt. Sorry.
Vill hinna nämna Intrum, också villkoren där är kända och det är en rejäl utspädning som väntar för de som väljer att inte delta. Varje aktie ger 18 teckningsrätter och det här kan då omvandlas till en aktie för 2,45 kronor och största ägaren Nordic Capital säger att man kommer delta, men antal aktier som de väljer att teckna, det återstår att se. Och med det sagt så har klockan faktiskt slagit 9. Vi ser en småsur öppning på Stockholmsbörsen där Sivers ser ut att tappa 13%. Vi har inget avslut där än. Intrum tappar 11% och Formpipe ser ut att rusa 52%. Där har vi inte heller något avslut. Men en småsur start på Stockholmsbörsen är ändå ganska väntat. Ja, det får man säga. Givet rörelserna på USA-börsen igår och givet att som sagt Mellanösternkonflikten ändå finns där på näthinnan och framförallt vi på Stockholmsbörsen har inte alls samma exponering mot de här heta sektorerna. Och det förklarar ju också varför OMXS30 inte alls har hängt med typ asiatiska börser eller amerikanska för den delen. För att vi inte har den tydliga direkta exponeringen mot det som är allra hett just nu. Allt som har med AI att göra. Jag vill nämna Octave också, tappar 7,5%. Hexagon av knoppningen. SEB tar upp bolag för bevakning, men det amerikanska aktien rasade 20% igår och det är ju spännande att se det här arbitraget som har uppstått mellan det svenska och den amerikanska aktien. Vi fick ju då inflation, det pratade vi kort om. Susanne, såg du några liksom marknadsrörelser på den? Vi såg att kronan, i alla fall när jag gick hit, stärktes lite grann och det är ju rimligt. Man ser också ut att skruva upp förväntningarna på Riksbanken. Det var innan vi började sända 36 punkter för i år, nästan en hel höjning nu prissatt till septembermötet. Och kronan borde ju må bättre i en miljö där Riksbanken håller mer jämna steg med ECB. Där är en bandil att de höjer nästa vecka och då får vi ju en ränteskillnad på 50 punkter eller en halv procentenhet mot ECB här och nu. Så utifrån det är lite rimligt att tro på lite kronstyrka. Men förstås inga jätterörelser. Nej, inga jätterörelser. Men vi ser ut att ha väldigt stora rörelser i flera av de bolag som har kommit med olika nyheter här på morgonen. Vi väntar fortfarande på avslut i Sivers och i Formpipe. Men vi pratade ju inledningsvis om inflationen och ni var ju ute redan igår och sa att ni tror att Riksbanken kommer behöva höja räntan 2 gånger under andra halvåret i år. Och det känns lite som att du känner så här, vi fick rätt. Ja, det är ju tidigt att ropa hej förstås, men vi har ju varnat för de här inflationsriskerna. Vi har tagit ut mer inflationsrisker i våran prognos. Jag tror vi ligger liksom högre än många andra bedömare och ser en inflation klart över målet nästa år. Nu kom det lite snabbare in i tjänstedelen än vad vi hade väntat oss. Men man ser ju att vi såg också i euroområdet att tjänster stiger, rekreation, vi har pratat mycket flygbränsle kan man tänka sig, men också möbler där man har pratat plaster. Så att det börjar synas att det är inte bara oljepriset utan det är en bred utbudsstörning som får större effekter helt enkelt. Vad tänker du, Kalle? Jag tänker att vi liksom också tittar på så här prisplaner hos bolagen. Alltså, vad är det du ser? Ja, men det är en intressant variabel just med såna här eftersläppande effekter av det vi ser i spåren av Mellanöstern. Och det var väl KI-barometern tror jag som kom för inte så länge sedan där den siffran stack ut lite grann. Och då tycker jag att det kan vara lite intressant att bara sätta det i perspektiv. För vi minns ju 2021, 2022, 2023 där bolag höjde priser väldigt mycket och det inte hade så stor påverkan på volymerna. Den korrelationen, det känns snarare som att det historiska sambandet att höjer du priserna, men då får du också negativ volymeffekt. Det känns som att det är lite mer så vi har det idag, vilket gör att man kanske inte ska vara så oroliga för att det skulle vara så att bolagen kommer höja priserna mycket och att det kommer att klara det, kommer att våga göra det. För tittar man historiskt senaste åren bara så har ju bolagen varit ganska kaxiga med att säga så här mycket, eller kaxiga, men man känner att så här mycket behöver höja priserna, men man har inte gjort det i samma utsträckning som man har planerat för. Och det är väl ändå ett tecken på, som sagt då, att det här historiska sambandet med
priser och volymen då kanske har hittat tillbaka. Och det är väl i sådana fall positivt då, om man tänker ur ett inflationsperspektiv, att det kanske inte ska trigga en jobbig inflationsspiral ur det perspektivet. Vad tänker du om det? Nej, men jag tänker att det har vi också i våra bedömningar, att vi ser utbestörningen börjar ju. Den är inte lika allvarlig som 2021-2022, men den är heller inte jättelångt ifrån om man tittar på insatsvarupriser, om man tittar på ett antal råvarupriser som är på de nivåerna. Men vi tänker inte att vi ska få 10% inflation som vi fick då, utan vi tänker att vi ska få 3%. Och det är ju precis för att man inte lika lätt kan skicka igenom, och att det inte är riktigt lika stora problem med brist som vi hade efter pandemin. Så att det finns ju, men att vi skulle helt passera och att inga av de kostnadsökningarna skulle dyka upp i svenska inflationstalet. Centralbankerna inte behöver agera alls. Det tycker vi ser svårt ut. För man bara tänker som det var då var det liksom återöppnande av ekonomin efter pandemin. Det var ju enorma fiskala stimulanser och penningpolitiska stimulanser, och ovanpå det då utbudsproblematik med nedstängningar, logistikproblem. Så att det såg ändå väldigt annorlunda ut då. Men ja, jag håller med vad du säger ändå, samtidigt att det kanske inte är så himla stor skillnad. Det finns ju något mellan 10 och 3% inflation. Ja, men så är det. Så att, Men så typ i EU-området såg jag att inflationsförväntningarna är ju liksom på 4% nu. Ja. ECB tror jag gör någon sån här enkätundersökning, och det är ju väldigt högt. Det har man inte sett sedan 2023. Och inflationsförväntningar är ju någonting som centralbankerna tittar väldigt mycket på. Det är klart att det är jobbigt att de, både i USA och i Europa, ändå är på rätt höga nivåer. Men vad tänker ni då om att USAs finansminister Scott Bessent liksom ut och insisterar på att inflationsvågen orsakad av kriget med Iran bara är en kortvarig avvikelse? Alltså jag tänker, samtidigt som man har blivit väldigt nervös över att använda ordet transitory. Ja, i någon mån tillräckligt länge så är allting transitory. Men frågan är ju hur många transitory chocker kan man ha? Först hade man tullarna, nu får man dessutom den här, plus att vi ser i USA en del AI-relaterad inflation. Att när man snabbt ska bygga ut så ser vi att inflationen stiger på de delarna. Så det är klart att i USA har man inte varit tillbaka på målet. Det blir svårt att ha någonting som inte ska vara transitory i 10 år till exempel, för att chockerna rullar efter varandra. Och det är väl den stora risken mot inflationsförväntningarna också, att nu har vi 2 på varandra ganska snabbt följande chocker. Om man ska se igenom den här börjar man förvänta sig nya chocker. För att se vad vi pratar om i höst, men vi står ju också för en potentiell El Niño som kan driva upp matpriser. Alltså det ligger också potentiellt nya chocker i korten framöver. Och någonstans, om alla chocker kommer på samma sida, då påverkar det inflationsförväntningarna. Och det som är intressant, förlåt också, det är det här som du pratar om med AI. För man tänker att det på sikt ska driva ner priser, men på kort sikt så ser vi liksom hur importpriser på capital goods till exempel, eller kopparpriset är väldigt högt. Det finns en extrem efterfrågan på komponenter som då gör att till exempel PCE-inflationen i USA är fortfarande rätt hög, och att det också driver på inflation. Så det är inte bara de här vanliga sakerna vi pratar om nu med energi och sådär. Men jag måste säga, Susanne, jag tycker att du låter lite dystrare än vanligt. Nej, men det vill jag inte förmedla. Nej. Men det är klart att det är en dålig kombination ändå. Att vi ser att prisindikatorer drar iväg och vi ser också att inflationen sprider sig. Det är klart att det är inte en mix man vill ha. Och vi har tyckt att vi har tagit i lite grann i vår inflationsprognos, men jämför vi den mot indikatorer som nu till exempel tjänstepriserna igår då, så pekar den på stora uppåtrisker. Så jag känner mig lite mer orolig att, om det är något mellan 3 och 10, att det finns risk för att det blir mer besvärligt. Sen tycker jag, om jag får vara mer positiv då, att svensk ekonomi mår lite bättre än vad som allmänt i det allmänna samtalet ofta kommer fram. Att, inte minst med nya BNP som reviderades upp rejält, som visar på en mycket bättre utveckling, att vi har kommit längre i återhämtningen. Så jag tror svensk ekonomi skulle också klara av, och EU-kommissionen sa ju nu att svensk makro var i balans för första gången på 14 år. Så att jag ska inte lämna med dysterhet här. Nej. Och det är väl men det är också skillnad på vad konsumenten känner och vad den gör. Så tittar man konsumentdata i Sverige har väl den varit helt okej på slutet. I USA har varit helt okej. Så den bilden håller med. Jag brukar säga att hushållen älskar inte dagens räntenivå, men de är uppenbarligen beredda att konsumera mer, att betala mer för bostäder, att öka sin belåning i den här miljön. Så man har kanske vant sig, även om man önskar att det skulle vara som på den gamla goda tiden. Och man får ju rätt mycket statligt hjälp nu också. Sänka
vad heter det? Kollektivtrafikspriser ska Ja. halveras bara nu och så ännu mer bränsleskatt. Jag vill återvända till börsen. OMXS30 handlas nu runt nollan. Vi ser Nibe stiger 1,4%. Där fick vi lite mjukare statistik från den tyska värmepumpmarknaden där ansökningarna ju sjönk faktiskt med 4,5% i april jämfört med i mars. Samtidigt då så stiger den i årstakt. Sivers, där har vi nu fått avslut efter försäljningen från chefen för Wireless som sålde alla sina aktier. Aktien är ner 15%. Intrum backar tillbaka närmare 14%. Det är en stor utspädning som väntar där om man Enorm. inte Verkligen. deltar. Men vad tänker du om det, Kalle? Är det så enkelt att man vill säkerställa att man får in pengarna? Ja, jag tolkar det som det. Ja. Spännande. Och Octave då, där har fallet mildrats något. Aktien ner 6%. Amerikanska aktien var ju ner runt 20% igår och Formpipe handlas precis under budkursen upp 53% här. Ja, men det är väl rimligt att den ska upp till den nivån såklart. Och jag skulle också då vilja passa på att återvända till USA. Vi har ju pratat ganska mycket om det, men vi får ju också väldigt mycket spännande arbetslöshetssiffror. Vi har fått JOLTS-utfallet som var oväntat starkt, tolkar jag det som. Vi fick ADP, eller vi ska få ADP och framför allt så kommer vi ju att få NFP imorgon. Ja. Men allt mer pekar på att amerikansk arbetsmarknad kanske verkar vara på väg att faktiskt vända upp eller visa bättre momentum. Man ser att vecko-ADP har ökat. Det var en stor överraskning på nya jobb i USA. Nu ligger antalet jobb mot arbetslösa över 1 igen. Så att den amerikanska ekonomin fortsätter att överraska och arbetsmarknaden ser ut att vara på väg till faktiskt ett bättre momentum. Vad har ni för syn på Fed då? Vi räknar med att Fed ska höja räntan i slutet av det här året och sen i början av nästa år. Och timingen är förstås svår, men just man ser den amerikanska ekonomin fortsätta prestera och det börjar också synas på arbetsmarknaden. Så kanske lite uppåt risk inför morgondagens siffror och jag tror vi ligger lite över konsensus också i våran in-house view. Ja, det blir väldigt spännande att se hur Kevin Walsh tar sig an sitt första räntebesked. 17 juni kommer det och jag hoppas att ni kommer tillbaka. Stort tack för den här morgonen. Stort tack också till er som tittar. 11:15, då är det dags för börslunch. Så jag säger på återseende och hoppas ni får en fin handelsdag. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.